Nu så ska ni få träffa två personer som ganska nyligen hittade varandra och hittade en, vad ska man säga, arbetskärlek tillsammans. Nämligen Görel Krona och Johannes Brost. Ja. Och det har varit ett väldigt lyckligt samarbete för ni har fått så fina recensioner. Mm. Ja, det är ju andra produktioner vi gör tillsammans. Dödsdansen av Strindberg först. Ja. Och nu en annan, han fick ju ingen Nobelpris, Strindberg, han hade nog gärna velat ha det. Men den Harold Pinter fick den, som ni nu spelar, Aska. Med, och fått jättefina recensioner igen. Mm. Ja, Brunnsgatan 4 ska vi säga, en liten teater i Stockholm. Mm. Mm. Och det här är ju jättekul. Är det du som, jag hörde att det var du som hittade Johannes. Ja, jag hittade Johannes. Han traskade omkring på en utanför ett slott där jag har vänner och där Johannes bor. Mm. På slottet. Ja, på slottet. Skottorps slott. Var ska man annars bo? Och sen så hade jag bestämt att jag ville driva sommarteater, eller jag hade tänkt att försöka i alla fall driva någon slags sommarteater på Skottorps slott, och då ville jag spela bra dramatik och jag ville börja med dödsdansen. Mm. Och då frågade slottsfrun, jaha, men vem ska spela då? Vem ska vara kapten? Och då kom han ut från sitt hus och gick förbi. Ja, men han går där. Så det var bara så här. Ja. Vad roligt. Och det var då den trillade ner. Aha, vad kul. Ja. För ni hade aldrig samarbetat tidigare? Nej, vi har varit med i olika sammanhang. Ja, men vi har varit med i samma långfilm och vi har varit med i samma tv-serie vid tillfälle, men vi har aldrig mötts. Nej. För det är ju lite intressant här, för ni blev ju kända för den stora publiken, du med Rederiet. Mm. Där du satt här och var lite deppig en gång och sa att det är ingen som ringer. Ja. Alla bara tror att jag är som den där Joker och jag får inga roller. Det fick du ju sen. Ja. Och gjorde verkligen comeback med Avalon, inte minst. Och sen du gör det spelar för, du sa 4 miljoner satt och såg Varuhuset. Ja, det påstås ju att det var det första gången det var så stora siffror att man aldrig har nått upp till de siffrorna igen. Jag vet inte om det är sant, men det påstås. Men skillnaden är nu är det en tät lokal med, var jag 75 kanske? Ja, 80 kan det vara. Med skohorn går det väl in 80. Ja. Hur känns det då? Jo, det är väldigt, alltså när man väl börjar där klockan 7 på kvällen så är det ju det bara skruva åt och sen går man in och sen är det bara att fokusera. Mm. Och det är ju en ingen lätt pjäs. Nej, det är det inte. Men det är viss skillnad också att vara så här två stycken på en liten scen. Jag kommer ju från Malmö Opera med 70 man på scenen och 33 man i orkestern och 1200 i publiken. Mm. Och sen så ner till det här. Det är det som är lite charmen med det här jobbet. Och Görel både spelar och regisserar. Ja, just det. Jag har gjort vilket det är spännande. Vid ett antal tillfällen nu och jag tycker inte alls att det känns konstigt utan ganska bra. Tills det dyker upp någon fantastisk regissör som ger mig ett erbjudande. Mm. Men så länge det inte händer så ger jag mig själv de erbjudandena och väljer mina egna kavaljerer. men den här pjäsen Aska nu, då, eftersom vi hade det så trevligt under dödsdansen och har någon slags kemi på scen som väldigt många också påpekar. Ja, de gör det. Ja. Mm. Så att vi kommer nog, nu ska vi ta en liten paus från varandra, men jag sa till Johannes nu får du leta reda på en pjäs. Jag ska göra det. Ja. Mm, för det här, Harold Pinter är ju en väldigt spelad, uppskattad Nobelpristagare, men han är ganska svår därför han lämnar väldigt mycket öppet. Mm. Ja. Men det handlar om två personer, en man och en kvinna. Mm. Om de har en relation eller inte, det vet man inte, va? Nej, du påstår att jag är din fru. Och jag säger att hur kan du överhuvudtaget kalla mig älskling? Jag är inte din älskling. Nej. Så att det får publiken bestämma. Ska vi låta vår publik titta på inledningen på den här pjäsen som handlar om er relation faktiskt. Mm. Och där blir man väldigt konfunderad. Varsågod att ta plats på min lilla scen här. Ja. Och då kan jag väl säga igen, om vi ska vara lite folkbildande, att Harold Pinter fick alltså Nobelpriset i litteratur 2005. Och nu är de på plats här. Jo, till exempel så brukade han stå över mig och knyta handen. Sen la han den andra handen runt min nacke och grep tag.
Och sen förde han mitt huvud mot sig. Hans knytnäve snuddade vid min mun. Så sa han, kyss min knutna hand. Gjorde du det? Ja, visst. Jag kysste hans knutna hand, knogarna. Sen öppnade han handen och gav mig handflatan att kyssa, och jag kysste den. Och sen talade jag. Vad sa du? Vad sa du för någonting? Vad sa du? Jag sa, lägg din hand mot min strupe. Jag mumlade det genom hans hand medan jag kysste den. Men han hörde min röst. Han hörde den genom sin hand. Han kände min röst i sin hand. Han hörde den där. Gjorde han det? La han sin hand mot din strupe? Ja, visst. Det gjorde han. Och han höll den där. Väldigt varligt. Väldigt, väldigt varsamt och varligt. Så varsamt. Han avgudade mig, förstår du? Han avgudade dig? Vad menar du? Han avgudade dig, vad menar du? Vill du säga att han inte tryckte till mot din strupe? Är det det du vill säga? Nej. Men vad då? Vad är det du vill säga? Han tryckte till mot strupen. Ja. Så att mitt huvud fördes bakåt. Långsamt men stadigt. Och din kropp? Vart fördes din kropp? Min kropp. Min kropp fördes bakåt. Långsamt men stadigt. Så dina ben särades? Ja. Dina ben särades? Ja! Känner du att du blir hypnotiserad? När då? Nu? Nej. Verkligen inte? Nej. Varför inte? Av vem? Av mig. Av dig. Ja, vad tror du? Jag tror att du är ett snusksvin. Skulle jag vara ett snusksvin? Nu skojar du väl ändå. Tack så mycket. Ett smakprov får man säga ifrån pjäsen Aska som spelas på Brunnsgatan 4 fram till och med... Ja, till en början fram till 16-17 april. Men vi har möjlighet att fortsätta. Och sen ska vi på turné med den. Ja. Sen ska vi spela den i sommar. Ja, vad kul. Ja. Men det är också, det här är ju en relation som man inte blir klok på. Det är väl meningen i början. För ja. Man blir väldigt nyfiken. Men sen är det också återblickar till Holocaust, alltså förintelsen, som man alltid hade, va? Förintelsen eller den nutida situationen i Europa, det är precis vad man har för öron på sig. Men så skrev han ju den 96, det var ju under Balkankriget också, så att det är ju det är olika referenser. Ja, precis. Och det här att man känner av att det här ligger som en fond i den här relationen. Ja. Är det någonting alla ser eller är det någonting man tolkar in eller...? Ja, det är svårt alltså, för att jag kan, folk frågar mig vad den här pjäsen handlar om. Kan jag inte riktigt sätta det på pränt? För att det är lite grann så att kom dit och se och sen så bilda er egen uppfattning. Mm. Era egna bilder gäller. Men det finns ju, alltså Rebecca som min karaktär heter, hon bär ju på någon slags smärta och hon bär på emotionella smärtsamma minnen. Mm. Om hon har upplevt dem eller om hon för vidare ett genetiskt arv av smärta. Kanske också att i hennes karaktär så har Pinter möjligtvis skrivit in behovet av att fortfarande prata om de här minnena. Nu är mina bilderna som han har givit oss i texten, kan man direkt säga, skulle kunna vara förintelsen. Men de kan precis lika gärna vara flyktingar som kommer och bär sina väskor som är vid havet.
De måste gå ut i havet, de kommer med en enda väska, det är allt de har. Och han skrev det som sagt under Balkankriget också, där det också människor kom på samma sätt. Ja. Så att det är den här sårbarheten. Men han var hela tiden i den här problematiken, var det inte så? Jo, väldigt mycket var kring det judiska arvet och hur mycket man behövde tala om där. Ja, det återkommer ju hela tiden, hela tiden. Hela tiden. Men sen bäbrar han in lite komiska små poänger också, mitt i allt detta. Ja, han är väldigt rolig. Och så att det, helt plötsligt börjar man, publiken börjar skratta och sen undrar de, får man skratta här? Alltså det är lite så, han lite och klurig. Och det får man. Ja. Och jag tror att man behöver det också, för att det blir så mörkt ibland, att man behöver den där, när man kan släppa. Och ni, det här som jag inledningsvis sa, att ni har spelat, nu nämnde du Malmöoperan, men också i de här enormt stora betittade tv-serierna. Ja. Och det här lilla, vad är skillnaden att stå så där så intimt som ni gör nu? Ja, det är mera utsatthet, mer äkta att stå på en scen med en publik som sitter där. Man sitter alltså en meter ifrån sitter de, och det blir så nerv, det är spännande, tycker jag är kul. Jag älskar det. Alltså jag har ju sökt mig till Strindbergs. Vi gjorde ju dödsdansen på Strindbergs intima teater här i Stockholm. Och jag återkommer dit i höst. Och du älskar Brunnsgatan 4. Jag också nu när jag har fått spela där. Men det är som att det är där man tränar det sina bästa skådespelarmuskler, skulle jag säga. Man får en direkt respons också. Ja, det får man. Och där har de stora elefanterna dansat genom åren. Ja, Erland Josefsson och Lena Nyman och bara nämnda några stycken. Alla Nedvall själv. För att inte, alla Nedvall får man verkligen inte hoppa över. Men det är också så att man ska leva. Kan man leva ju bara på de där små teatrarna? Det kan man. Det kan man. Alltså, jag behöver inga tjusiga bilar och jag behöver ingen bostadsrätt heller för den delen. Jag har valt i mitt liv att välja projekt som jag utvecklas i. Och så har det varit hela tiden. Och så har det varit i alla fall sen jag sa upp mig från Dramaten och började bestämma själv över mitt liv. Och det är värt det? Absolut. Hur var det för dig då? För att du har ju gått också en väg. Ja, jag har också gått en krokig väg här i livet. Och du har berättat en hel del, va? Ja, men det var ju de här 10 åren med rederiet. Det var ju väldigt praktiskt på alla sätt och vis. För det var ju 9-5 jobb och då hade jag ju familj och barn på den tiden. Så det var väldigt praktiskt på det sättet. Men sen var det jobbigt. När det släcktes i tvn där. Och du blev så identifierad med en karaktär. Visst att ingen ville liksom ta i mig med tång där. Ett bra tag. Men sen så släpper det. Måste man ha tålamod, men det är inte så lätt när man sitter. Du berättar, du satt där vid telefonen och undrar. Ja. Utan då gäller det att hålla ut. Ja, det är det. Eller också måste man börja regissera själv. Och välja sina projekt. Själv sina roller. Jag visste att jag är bra. Alltså. Ja. Jo, men precis. Det handlar ju om att man har man sitter med sitt konstnärskap och besitter förhoppningsvis en talang, annars är man väl inte kvar i yrket. Men å andra sidan så har man ett självförtroende som kan vackla när det där händer. För lika mycket bekräftelse man får, lika tomt blir det när det försvinner. Så det ska man ju inte underskatta. Nej, absolut inte. Hur man hanterar det. Ja. Men som frilansande skådespelare så är det ju ofta så. Alltså, ibland kommer jobben och ibland så blir det en lucka emellan. Så det är ju så. Det gäller att kunna njuta av de där luckorna också. Just det. För det löser sig ju alltid. Ja då. Nu har jag jobb hela det här året och in i nästa år. Så det blir bra. Och det är bra att ta till. Lite pengar. Och ni, spännande och lysande recensioner har ni fått den här gången också på pjäsen Aska. Tack så mycket för att ni kom hit. Ja. Tack för att vi fick komma. Och vi hoppas att de som är i Stockholm antingen på besök eller bor här går och tittar på den här pjäsen på Brunnsgatan 4.